Hej och välkommen till dagens webcast med Flowscape, där VD Peter Igo och CFO Peter Eriksson kommer att presentera rapporten för det andra kvartalet 2024. Efter presentationen kommer det hållas en Q&A. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till er. Tack Ludvig. Tackar. Mitt namn är då Peter Eriksson och jag är CFO här på Flowscape. Och jag ska inleda den här presentationen med att prata lite om våra siffror kopplat till andra kvartalet för 2024. Om vi börjar med våra intäkter som vi ser uppe i vänster hörnet, så för kvartalet kom vi in på ungefär 10,4 miljoner. Det är en nedgång med 11% jämfört med samma kvartal föregående år. Och sett till year to date så är det en nedgång med 8%. Vi är givetvis inte på den nivå som vi hade hoppats på, men det förklaras av att vi har lägre engångsintäkter jämfört med tidigare kvartal. Vi kommer se i nästkommande slide att det som ändå är glädjande trots den här nivån är att vår ARR-utveckling fortsätter att utvecklas positivt. Vilket är glädjande just för att de återkommande intäkterna är någonstans kärnan i vår business. Går vi över koll på OPEX så kommer vi in för kvartalet på 9,7 miljoner. Det är högre än vad vi har vant oss vid från föregående kvartal och dess nivåer. Anledningen till den här ökningen är relaterat till engångskostnader. Som ni vet med er också, vi har drivit igenom BD-rekrytering och vi har gjort olika strategiska initiativ kopplat till vår organisation och personal, vilket har medfört diverse omställningskostnader. Och detta gör vi just för att skapa en mer kostnadseffektiv organisation som kommer gynna oss i framtiden. Och utav den anledningen så har vi en väldigt god förhoppning om att för kommande kvartal så kommer vi komma ner på nivå likt de nivåer vi varit tidigare, om inte lägre. Sett till kassan, vi ser att kassan minskar jämfört med utgången för Q1 det här året. Det är framförallt kopplat till att vi har större kundfordringar. Där framförallt en av våra större kunder sticker ut där vi hade en fordran på omkring 5 miljoner. Jag vill dock poängtera att den här kunden är en kund som vi har en väldigt god relation med ända tillbaka sedan 2019. Vi ser inga orostecken kopplat till att dess betalningsförmåga eller liknande. Det här är en kund som är bland marknadsledare inom sitt gebit. Går vi över och ser på resultatet, så som en direkt konsekvens av att vi har lägre intäkter i kombination med att vi har högre kostnader, så har det givetvis påverkat vårt resultat också. Vi kom in på en EBITDA på omkring minus 200 000, samtidigt som vår EBIT landar på minus 2,3 miljoner. Som jag var inne på tidigare, våra intäktsnivå för andra kvartalet är inte där vi hade hoppats på. Men det som ändå är glädjande är just att vår ARR-utveckling fortsätter utvecklas positivt. Det vill säga återkommande intäkter. När vi gick ut andra kvartalet så uppgick de till närmare 32 miljoner. Vilket är en ökning med 14% jämfört med andra kvartalet 2023. Tack Peter. Då ska jag prata lite om försäljningen i kvartalet. Och försäljningen i kvartalet var inte så stark som hade vi hoppats. Så det var ett svagt kvartal. Där totala orderingången slutade på 3,6 miljoner. Varav 716 000 var återkommande intäkter. ARR alltså. Och vad beror den här svaga orderingången på under kvartalet? Om vi börjar med det som var positivt så var det att Norden fortsatte väldigt starkt, men vi påverkades av att det var två stora affärer som drog ut på tiden där vi han levererade hårdvaran, men inte fick han få ordern på mjukvarudelen. Och det gör då att den här ARR-delen i kvartalet är ovanligt låg, men liksom de här mjukvaruintäkterna från de här två stora affärerna som vi redan har fått, de liksom ordrarna kommer i kommande kvartal. Så att Norden har fortsatt bra framåt. Däremot så har vi Nordamerika som var ganska svagt. Och det beror på att vi har gjort en omställning där vi har ställt om från en direktförsäljning. Där den säljaren som gjorde det. Vi gjorde en omställning där. Vi gick från direktförsäljning till partnerförsäljning. Vi tog in en ny säljare som började i juni och har nu börjat jobba med att ta kontakt med befintliga partners och även nya partners. Där vi
förväntar oss att vi ska återhämta försäljningen i Nordamerika i slutet på det här året. Men droppet i Nordamerika beror, som vi ser, på att den här omställningen från direktförsäljning till partnerförsäljning. Tittar man på Europa, som inkluderar numera även Storbritannien och Irland, så har den taktat på ungefär samma nivå som tidigare år. Men där har vi nu satt in en 100% partnerförsäljare som redan har kommit igång och springa och träffat många av partnerna vi har i Storbritannien bland annat. Men kommer nu också efter sommaren börja jaga nya partner i Europa. Så att där förväntar vi oss också en positiv utveckling i slutet på det här året. Tittar man på Mellanöstern, där vi nu hållit på ungefär sedan årsskiftet, där är aktiviteten väldigt bra. Vi pratar med väldigt mycket fina bolag. Vi har väldigt mycket intressanta och konkreta dialoger. Vi har ungefär ett handfull, ska jag säga, riktigt stora bolag där jag själv sitter med i de dialogerna. Så jag känner att det rör sig i en positiv riktning och jag känner igen dialogen från andra stora bolag där vi har lyckats komma till att stänga affären. Men erfarenheten är att de här stora bolagen och när det är stora affärer, det tar tid. Så det gäller att vara uthållig. Men vi ser fortsatt positivt på att satsningen i Mellanöstern kommer bära frukt tids nog. Men om man avslutar också med något positivt så i Norden så, som sagt, det fortsätter väldigt positivt där. Bra aktivitet. Men vi tog också in en ny firma som bokar möten åt oss, som under 2 månader lyckas boka 55 möten under kvartalet. Så att det har också varit väldigt, väldigt positivt, som vi hoppas också ge resultat med en ökning i Norden framöver. Men om vi går tillbaka till vad vårt erbjudande är för er som inte har lyssnat tidigare, så är det 3 stycken erbjudanden vi har. Bolag, eller det vi säljer, är väldigt mycket kopplat till det här nya hybrida arbetssättet, där bolag dimensionerade sina kontor för att folk ska vara 100% på kontoret innan pandemin. Nu har man gått över till hybrida arbetssättet där man är på kontoret 2 till 3 dagar i veckan. Och då är ju självklart kontoren för stora och de är inte anpassade till det de ska användas till, för att hela arbetssättet har totalt ändrats. Så att då är det en process där vi ser att många bolag börjar hamna i den processen nu, där man börjar med att analysera vilket behov man har av kontorsytor. Och då har vi ett erbjudande där vi hyr ut sensorer i 3 månader, eller så säljer vi sensorerna om man vill fortsätta analysera även efter man har byggt om kontoret. Och där ser vi stort intresse och vi har gjort det i flera månader nu. Så att väldigt många bolag ligger i den fasen i den här transformeringen. Senare i transformeringen så kommer vi se att behovet av att managera kontoret kommer också öka. För att när man flyttar in i nya kontoret så har man betydligt färre arbetsplatser än vad du har anställda. Så du måste säkerställa att när vissa team är inne så kan de sitta tillsammans. Men du måste också säkra att inte kontoret är överfullt vissa dagar. Och det kan man göra i vårt verktyg genom att managera att IT sitter i den här ytan på tisdagar och finans i den här ytan på onsdagar. Sen håller vi på att jobba på ett nytt erbjudande som vi kallar för kontorsappen. Syftet med hela kontorsappen, det är att förstärka kontorsupplevelsen. För att idag så måste företagen locka in folk till kontoret snarare mot vad man gjorde innan pandemin. Där kunde man ju beordra folk att vara 100% på kontoret. Nu vill man locka in dem och då har man olika aktiviteter som yogaklasser eller after work eller vad man nu kan ha. Och då ser vi att vi kan hjälpa bolagen att promota de här aktiviteterna och sprida information när folk sitter hybrid och så vidare. Så att förstärka kontorsupplevelsen är en sak vi vill göra, men vi vill också effektivisera kontorsflöden för att det finns en digitaliseringstrend nu där man vill effektivisera olika saker. Och det kan till exempel vara att man låser upp dörrar med hjälp av mobiltelefonen, men du har bara möjlighet att låsa upp en dörr om du har bokat rummet eller om du har bokat en parkeringsplats och så vidare. Sen är det självklart att man vill effektivisera användningen av ytorna. Det jobbar vi med redan nu. Men det finns också ytterligare en anledning till att vi gör den här nya plattformen. Det är faktiskt att vi skriver om hela vår app-plattform i ett språk. Så att istället för att ha olika utvecklare för Android, iPhone och webb, så har vi nu
Samma utvecklare utvecklar för alla tre med samma kod, vilket gör att vi blir tre gånger så effektiva när vi utvecklar den här delen då. Så att det är en del av att effektivisera hela organisationen. Här har ni ett exempel på hur kontorsappen ser ut. Till vänster där så har ni hemskärmen där man då kan publicera som en digital skyltning överst där, senaste vunna affären eller att man har AV på fredag. Men man kan också pusha ut meddelande som att man ska utrymma byggnaden och så vidare. Och så finns det andra saker, man kan beställa taxi och så vidare. Men om vi återkommer då till vad är fokuset för 2024? Ja, men det absolut viktigaste det är att få positivt kassaflöde och att vara lönsamma. Det är det absolut primära som vi måste fokusera på det här året. Sen ska vi fortsätta skala försäljningen. Och det har vi redan börjat med nu som vi har sagt med partnerstrategin i Nordamerika och även en dedikerad partnersäljare för Europa och även satsningen i Mellanöstern. Men vi kommer också som de som har följt Flowscape vet ta in en ny vd från 1 oktober. Och en av de viktigaste kriterierna när vi sökte efter den här vd det var att hitta någon som har en dokumenterad framgång. Dokumenterad erfarenhet av att skala försäljning. Och det tycker vi att vi har hittat nu. Så att den nya försäljningen, nya vd, det viktigaste uppdraget är att skala försäljningen. Men vi måste också fortsätta att jobba på effektivt arbetssätt och organisation. Och det här med att skriva om koden i en och samma, eller vår produkt i en och samma kodbas är ett sätt som vi gör det på till exempel. Men sen är det också bredda produkterbjudanden så att vi kan sälja mer på befintliga kunder. Men också att vi kan bredda oss till nya segment där universitet har varit ett segment som har visat sig väldigt intresserade av våra produkter. Ja, det var allt från mig. Tack så mycket för presentationen. Jag tänker vi hoppar rakt in på frågorna här. Rörelseresultatet har sjunkit jämfört med föregående år. Vilka konkreta åtgärder planerar att vidta för att förbättra lönsamheten på kort sikt, särskilt med tanke på de ökade operativa kostnaderna? Nej, men som vi var inne på, liksom, vi är inte nöjda med den nivån som vår nettoomsättning har levt på det här kvartalet. Och vi ser stora förhoppningar, inte minst kopplat till de initiativ med partnerstrategin som Peter berättade om. Samtidigt som jag nämnde själv just det kopplat till våra operationella kostnader så de gick upp det här kvartalet men vi är väldigt övertygade om att vi kommer lyckas få ner dem till nivåer likt tidigare kvartal vilket kommer förbättra våra lönsamhet också. Tack så mycket. ARR har visat en positiv utveckling trots den totala nedgången i nettomsättningen. Hur bedömer ni potentialen för fortsatt tillväxt av ARR? Ja, men jag kan ju fråga på det, eller svara på den. Jag bedömer att det är goda utsikter för att fortsätta utveckla på ARR. Fokuset är ju jättemycket nu att sälja mjukvara med återkommande intäkter. Så att alla säljarna har det som liksom huvudfokus. Och det kommer göra att vi tar in ny ARR hela tiden. Och så länge vi håller körnen på den låga nivå vi har nu. Vi vill självklart ha den till ännu lägre nivå och det satsar vi på. Då kommer ARR fortsätta att växa framåt också. Tack. Ni nämner en omfokusering mot partnerförsäljning i Nordamerika. Och det här har ju påverkat försäljningen lite negativt kortsiktigt. Här. Men kan ni ge mer detaljer om den här strategin? Ja, men det handlar ju väldigt mycket att på ett långsiktigt sätt driva våra intäkter till en positiv framgång. Och vi tror väldigt mycket på att genom den här partnerstrategin att vi kommer nå en större kundsegment på ett mer effektivt sätt. Och inte minst också att vi kommer göra det mer kostnadseffektivt jämfört med som vi haft tidigare med direktförsäljare. Tack. Ni har ju även nämnt lovande dialoger med stora företag i Mellanöstern. Kan ni specificera vilka typer av affärer ni ser potentiellt kunna stänga och hur tidshorisonten kan se ut här? Ja, men vi ser det historiskt att vi har ett antal stora kunder, till exempel den vi refererade till som vi började med 2019. Där det är mycket jobb för att komma in, men när man väl kommer in så är det jättestort potential. Och det är den typen av bolag vi pratar om nu i Mellanöstern. Så att, jag är med i den dialogen för jag har viss historik hur vi har stängt de här tidigare. Och jag bedömer att liksom dialogen är väldigt bra. Jag känner igen liksom signalen från tidigare. Svårt att säga exakt hur lång tid det tar. Men när man väl kommer in så kan det vara fantastisk potential med de kunderna som vi pratar med.
Tack. Avslutningsvis här, ni har ju varit inne på det lite själva, men ni nämner att en stor kund är sen med betalning av fakturor, vilket har påverkat kassan lite negativt. Finns det någon risk att betalningen kan dra ut på tiden ytterligare om man uttrycker det så? Men jag skulle vilja säga så här att det här är en kund som vi har en väldigt lång relation med. Det är inte bara det att de har varit kund igenom oss, utan vi har ett nära samarbete och dialog i allt från produktutveckling till hur vi kan effektivisera våra system och så vidare. Så att, vi känner ingen oro kring den här betalningen, utan det är snarare relaterat till administration på deras sida som gör att betalningen har dragit ut på tiden. Det finns liksom alltså det finns ingen medveten strategi som vi kan se att de är sena med den här, utan dialogerna är bra. Vi har som sagt långt samarbete och det är ett bolag som är väldigt finansiellt stabilt, så att vi ser inga sådana problem. Stort tack hörni för att ni presenterade det här för oss och svarade på frågor, och stort tack till alla som har tittat. Ni får ha en fortsatt trevlig vecka. Tackar.